Tjena, tjena! Micke här igen, spelägare på Andelskommun för Värmlänningens system och Tre Spik. Tänkte ge lite tankar till morgondagens V75 på Örebro. Kort upplopp, så här vill vi sitta i främre träffen när vi går in på just upploppet då. Ledningen, dödens, möjligtvis andra ytter och annars hinner man helt enkelt inte fram. Så bakspår är extra missgynnat. V75 1, 2640 volt och klass 1 försök. Ska vi se. Ja, favorit är 6 Mack Dragan och det tycker jag är helt rätt. Har ett väldigt bra läge och har en riktigt bra segerprocent dessutom. Hängde på i tredje ytter och fick ett perfekt lopp senast mot ett skapligt gäng. Gick med full fart över mål och la inte speciellt mycket kraft. Snabb ut. Om han letar sig till spets, vilket han borde göra från det här läget, särskilt med strykningen, då kan det vara spets till slut. Det här måste kunna vara ett spikbud faktiskt. Där bakom, jag tycker inte att det är så himla hårt. Kanske 4 Glenn Boko, tycker den är lite väl hårt betrodd. Den är fortfarande låg vinstprocent när det är Björnsson kör. Och i galopp i kön senast, den nya balansen funkar inte, så nu går man tillbaka till det gamla. Klart gynnad av strykningen däremot. Och klart bäst i främre träffen. Så kommer han iväg vettigt så kommer han att vara med långt fram. Tredje handlaren East Hercules. Nej. Tror jag inte riktigt på. Visst, han har knappt slagit senast på något tung bana. Och det här är ju en segerstapel normalt sett. Men jag undrar jag vart han hamnar. Han är bara mellan ut. Tycker han känns överspelad. Där bakom, om man ska ha en skräll, kanske ett Give Me Ten. Var ju överlägsen senast i ett lättare gäng. Distansgynnad. Fick ett tufft dopp näst senast och höll ändå bra. Van längre distanser. Ska ju laddas mot ledningen och Klaus Kern lär ju svara allt som kommer. Har vi någon mer? Kanske 10 JS Apollo om det blir väldigt hård körning. Det blev ju het i döden senast. Man har visat riktigt bra kunnande tidigare. Skulle det bli skor runt om så tror jag däremot att den är chanslös. Så där ska man ha koll på balansen. Den riktiga skrällen, det är ju 12 unexpected. Van distans som man inte vunnit på den här. Har ju tjänat hälften av sina pengar på de två senaste starterna, så det är klart att han har gått upp fort i klass. Var väldigt fin vid segern senast. Stark avslutning. Bara en av 7 med kusken däremot, det gillar jag inte riktigt. Omtröls, prickar och sitter bra på det. Annars måste det till högt tempo, men det finns kapacitet här alltså, det gör det. V75 2 då, 2140. Nej, 2100 är det. Inget annat. Och så är det ett diamantstort försök. Här har vi också en ganska klar favorit ändå. I ett Swish Lane. Swish Lane, ja visst. Det är bra segerprocent. Var en enkel senast. Så går åkandes ut. Om hon håller upp ledningen så blir hon inte lätt att slå. Då tror jag inte att det är någon som plockar ner henne. Men det var just det. Spår 1 på Örebro. Det är inte jättelätt att hålla innerspåret härifrån. Vilket annat spår som helst hade varit bättre egentligen. Så ja, det är fara att svirslängen blir över. Tror man att hon håller upp spets, då ska man spika. Där bakom är det ju ganska öppet. Jag tror väl en del på 7, Ilona Håleryd. Har ju varit lite ojämn på slutet. Var ju uppgivning galopp senast som slagen mot bra motstånd. Tycker det är mycket enklare emot nu. Och kommer hon bara till så lär hon bara sluta väldigt långt framme. 10 Bula Bulam har varit bra på slutet. Fick döden senast och det blev lite för tufft då. Väldigt, väldigt på näst senast. Lite flytt så är Bula Bulam bland de tre. Om vi ska ha någon, ja, Legoholmzon också betrodd. Nej, Fredrik Majo menar jag att det är betrodd. Känner jag mig lite mer tveksam till. Det var ju slagen kort före mål senast.
Det blir lite för högt tempo. Rekordskänkt en hel del då och måste nog göra ett liknande lopp. Kan öppna. Så visst skulle kanske kunna leta sig till ledningen, men ja, det är fler som vill ha den positionen. På skrällfronten. Ja, kanske två miss Ålanda. Den är i alla fall alldeles för lite spelad. Var nu knappt men säkert ifrån döden senast och slog då bland annat Santis Amazing som också startade det här loppet. Under 1%, det är alldeles för lite med tanke på formen där. Kanske även 9 markera, den är också alldeles för lite spelad. Det är två lopp i kroppen nu. Efter lite paus satt jag fast med exakt allt sist. Hamnade helt fel på det näst senast. Men gick en skaplig avslutning. För lite spelad, kan jag tycka. Även 14 Thornbird har ju gått bra länge. Platsat 9 av 12 gånger med kusken. Fick ett bra lopp senast, gick mot segern men tappade travet allra sista. Ingen galopp men sjabblade till det, tappade fart och blev avslagen. Räknas på visad form tycker jag. Bästa hästen, det är nog ändå kanske 15 Annabelle Dimanche. Men läget är ju iskallt och vinner ju inte så ofta. Men gick i alla fall med full fart över linjen i stor SM senast. Bra intryck då, det är ju inte alls den kalibern motstånd nu, men det ska ju klaffa också då. Ett Swiss Lane, om den håller spets, blir jobbig att slå, annars är det halvöppet i alla fall. V75-3, 2100 meter auto och bronsdivisionen. Nu ska vi se vem som är favorit. Det är så ja. 7 MT Johan Will var jag ju jätteinne på senast och den bara krossvann ju på Valla. Fruktansvärt bra då. Vann ju väldigt säkert. Enda frågetecknet jag har är vart han hamnar från start. Skulle ju vara kraftigt gynnad om det blir överpace. Och det lär nog laddas från både den ena och den andra i det här loppet. Ska väl vara favorit ändå på visad prestation tycker jag. Spetsstriden. Ja, ett Marciano kommer ju att ladda vad som går. Två Bobbery kan också öppna ganska bra. De två borde inte ha med segerstriden att göra normalt sett. Däremot 4 Hade Solerid som också har kvick ut. Hade Solerid har ju säkert gått framåt med senaste loppet i kroppen. Vann enkelt via Open Stretch då. Är ju förstås tidig här, men det får inte bli för hård körning. Då tror jag nog att den viker ner sig faktiskt. En till som kan öppna och kanske absolut snabbast, det är ju 6 High Spirit. Det är faktiskt kusk plus där nu med Tröls. Har ju vunnit lite drygt hälften av starterna. Har haft riktigt dåliga lägen på Öbro tidigare. Det här är väl det bästa den har haft i alla fall. Riktigt, riktigt snabb ut. Och nu ska det vara barfota runt om igen. Kontra senast. Här lär man ladda iväg och köra så länge lampan lyser. Och den är klart bäst i spets. Är väl tveksam till att den ska stå emot en sån som MT Johan vill om den kommer till dödens. Men se att han får huska bort lite. Så kan High Spirit spåra runt om. Där bakom. Ja, 9 Tell Me A Story. Den var ju riktigt rejäl senast vid dödensvinsten. Den plockade ner Regal Face. Måste nog få dödens för att kunna vinna det här. Och det kan vara upptaget där av MT Johan vill. Så det kan bli lite svårt att komma till. Men formen är absolut inget fel på. Det är klart att den ska med på en garderingslapp. Skrällmässigt. Jag gillade verkligen 3 Tobacco. Brukar göra det bra på Örebro. Har haft framspår där en gång tidigare och vann då. Men avslutningen senast. Den var faktiskt riktigt bra. Han hade väldigt långt ner i kön och gick riktigt fort. Ska bara få en vettig löpning. Så kommer han räcka väldigt långt här. Även 5 Mon Falcon var ute i bronsfinal senast och tvingades ta dödens ifrån invändig position och då blev det ju helt fel. Den här ska ju gå på rull och bara gå på speed.
den är också för lite spelad på visat kunnande tycker jag. Även 11 Vistia Kema har jättebra form. Brukar gå bra i Örebro också. Den är under 1%. Och sen kanske om det blir riktigt okörning, 12 Bålsta Palema. Har ju ett väldigt tufft läge och det är ju bättre motstånd nu. Det ska ju lösa sig då. Och eftersom det låter som att det kommer att bli lite körning mellan 1, 2, 4, 6 i första hand, kanske även 8, så kan Båsta komma in i matchen. Mm. Också en sån där halvöppet lopp. V75-4, då är det 1609 meter auto, det är ju svampen då. Då är det tvååringar som ska ut och det här är ju precis hur omöjligt som helst. Här vill jag gärna ta alla. Alltså det kan, en tvååring kan förbättra sig precis hur mycket som helst. Från en start till en annan. Och de här har ju startat, ja, så det är 2, 3, 4, 5 kanske gånger. Så här ska man ju ha stenkoll på alla balansförändringar. Om någon skulle slänga på bike eller något sånt där, va. Men det är ju ändå tre hästar som sticker ut lite grann. Favorit nu är 3 Activated och det blir nog så också. Plockade ju lätt ner 8 Fiddlesticks ifrån dörren senast. Det var också enkelt starten före det också. Och det är klart att den ska vara en av de mer betrodda sen, men den ska vara favorit. Ja, det var svårare att säga. Andrahandaren, 2 Global Welcome. Den vann lätt senast. Den slog också av 8 Fiddlesticks som hade suttit i spets. Vann ju åkandet då ifrån tredje ytter. Och hade den haft det loppet i kroppen som den blev struken ifrån, den skulle ha startat här nu i oktober, då tror jag att den hade varit precis stenklar. Nu är det ett litet frågetecken för formen. Inte startat sedan augusti. Men sitter formen där, då tror jag att den här bara vinner egentligen. Men det kan vi inte riktigt räkna med. Även 1 Felicity Shagwell räknas förstås. Var ju startsnabb. Visade det senast. Enkel spets och slut. Körde bara mot 7 Person of Interest då. Den räknas ju också förstås. De tre höjer sig. Det troliga är att någon av de tre vinner. Men ska vi gå utanför det så finns det ju en hel del godbitar. 4 Northern Charm till exempel, vilket fick från tredje in i senaste flög fram. Det här är en utländsk häst med får man säga toppkusk i alla fall med Conti. Han har gått riktigt bra på V75. Det är klart att det är ett plus jämfört med Christian Lindhardt. Den här kan absolut överraska. Kommer bli underspelad dessutom. 5 Maze Runner gick ju fortast av alla till slut senast. Den fick lite strul med luckor och så. Den ska inte alls avfärdas. Den är bara 5%. Sen den roligaste ändå, det är nog kanske nummer 10, Ayabaya. Thomas Malmqvist är ju hur grym som helst på att plocka fram unghästar. Kristoffer Eriksson kör i ett jätteflyt för dagen. Det negativa är att han var struken inför den här starten. Han är lätt ifrån döden senast, gick med full fart och såg inte alls anstängd ut. Långt fram om hon kommer till och inte har tappat form då förstås. Mm. Här skulle det kunna hända någonting. Alla är nog en ganska vettig lösning ändå, för det skiljer, även om 1, 2, 3 höjer sig, så skiljer det inte så jäkla mycket ändå. V75-5, 2100 meter auto och gulddivisionen. Och här är vi omgångens största favorit i 1 Nuncio. Ja, vad ska vi säga? Vann ju enkelt sist förstås. Men alla andra verkar ha gillat stilen på honom. Det gjorde inte jag. Jag tyckte inte alls. Han såg stilt jättebra ut. Jag tyckte han såg stilt ut. Jag satt nästan och väntade på galopp. Men så blev det ju inte. Den är förstås helt överlägsen på kapacitet.
Han är innerspåret på Örebro, inte helt enkelt. Men alltså vem ska göra någonting? Vem ska liksom ta sig förbi? Ska tre Fire to the Rain trycka sig förbi i starten? Eller Puchai kanske. Men då måste ju någon täcka upp bakom. Och vem skulle vilja ta dödens på Nuncio om Nuncio håller spetsar? Det är ju absolut ingen som vill. Jag tycker det ser ut som att det kan bli billigt. Jag tror att det finns en hygglig chans ändå att Nuncio torskar. Men chansen att det blir billigt är nog större tyvärr. Andra handaren, 4 Tobin Kronos, kördes ju bara lite till slut senast. Ska inte bedömas på den insatsen egentligen. Gick i dödens på Crusado näst senast. Det var ju inte heller riktigt melodin, va? Vill ju inte ha dödens helt enkelt. Frågetecken för formen här. Stallet har 3 segrar på senaste 25 starterna. Alltså det är... Nej, det känns tufft. Men det är klart, säg att han har ställt i ordning i den. Då kan Tobin Kronos absolut slå Nuncio. Det tycker jag nog. Det är bakom, ja, det är inte mycket. Alltså, 6 Day Night in kanske. Vann väldigt lätt i comebacken. Det här är ju en blivande klasshäst, tippar jag. Som är på väg uppåt. Den känns väl rolig. Det ska man hålla koll på om det blir jänkarvagn eller inte. Det har varit lite dubbla signaler. 7 springer om och har sitt livs säsong. Det är långt ut om man säger att man ska inte offra hästen. Utan man ska ge honom en vettig löpning. Löser det sig så du springer om väldigt, väldigt bra. Toppform också på 10, I Love Paris. Men det är svårt för Stone att gå ut och runda ett sånt här fält ifrån bakspår. Det blir jobbigt. Men visst, det kan gå. Någon mer? Nej, inte egentligen. 5 Puchai vann efter perfekt smygresa senast. Men jag tycker inte det ser ut som att det blir så den här gången. Det tror jag är väl tyvärr att Nuncio håller spets och då kommer det hända absolut ingenting. V75-6, det är 2000 meter auto och ett klass 2-försök. Här har vi ett ganska öppet lopp. Och här har jag en liten idé dessutom. Favorit är 8 Fairplay Pellini. Ja, om det är på senaste insatsen så ställer jag mig ändå ganska tveksam. Fick det ju helt serveras och var skyldig att vinna. Var absolut inget särskilt i finalen näst senast. Det är dessutom vingeläge. Första adiosen är väl ett litet plus, men den här ska vara favorit. Det köper jag inte riktigt. Jag har lite svårt att förstå andra handlaren. 3 Global Trader också. Den var ju toppslag näst senast. Döden senaste var slagen 500 kvar. Det intrycket var jättedåligt. Den alldeles för hårt betrodd. Min idé i det här loppet då, det kanske blir en spik. Jag tycker den har sett så jäkla bra ut. Det är 2 Västerbo Shears. Enkelt ifrån spets näst senast. Och sen har satt med precis allt kvar i ryggledaren senast. Lär köras mot ledningen. Perfekt inne på pengar. Jag tycker det här ser ut som en toppchans på spets absolut. Och till 15%. Det kan nog vara en kanonspik det, kan jag tänka mig. Det som är emot då, ja, 1 Gina Di Quattro. Kommer till raka, snabb ut, rundar ett ganska hyfsat gäng ändå till länk och seger senast. Och så godkör du till mål. Det är det hur man aviserar taktiken om man tänker sig att köra i spets. Det kan ställa till det för min idé, för jag tror inte att Västerbo Kjöst har en längd på Gina Di Quattro. Jag tror inte det. Det är bakom en del spel på 9 Vingait Erik. Tveksamt. Visst, det är bra form, men det är klart hårdare emot nu. Var ju inte alls nära att fånga in vinnaren senast. Och den vinnaren fick ändå ett mycket, mycket tuffare lopp än vad Vingait Erik fick. Jag tycker det ser svårt ut för den faktiskt. Det betyder att jag skulle kunna skrälla rätt rejält i loppet om inte Västerbo Kjöls bara vinner. 4 Jeppas Kurt ska vara med i så fall. Den höll ju riktigt, riktigt bra i döden senast mot Unexpected och var inte storslagen.
Gör den om den prestationen så räcker den väldigt långt här. Även fem Bigs Lamborghini mosade på i döden senast. Gjorde hela loppet och vann välförtjänt. Där ska det dock inte vara barfota runt om nu, så att den kommer att vara lite sämre. Men det var riktigt, riktigt bra senast. Kanske även 10 Overseas. Höll bra i spets efter lite frånvaro. Och säkert gått framåt med det loppet. Den ska vi inte alls avfärda. Sen kanske en riktigt susare. 12 Hövings Weep Hour. Och är chanslös att hinna fram senast. Men var en av dem som gick fortast på upploppet i alla fall. Går hela vägen in i mål. Och behöver lite tryck på loppet. Men det skulle kunna bli lite körning här i alla fall. Mm. Någonting sånt. Men bästa är det. Det känns som 2 Västerbo Shears. Jag tror den kan vara... den kommer att göra topplopp. Definitivt. V75-7, då är det 2069 meter auto och silverdivisionen. Det här är ett riktigt, riktigt fint lopp det. Favorit just nu, ja det är ganska jämspelat ändå, men höjer sig väl lite på procenten. Det är ju 6 Linus Boy. Jag tycker det är rätt favoriten. Dessutom nedstruken ett spår nu, det blir väldigt bra det. Avslutade ju väldigt bra från fjärde ytter senast. Det är första gången som Goop kör på 2,5 år. Har inte vunnit på distansen däremot. Det är ett litet aber. Men alltså som den har gått. Jag tänker framförallt på näst senast. Med knappt slagen 2 efter galopp. Gick en riktigt fin tid. Det är dags för seger där. Det är inte ett dugg för honom den vinner. Och det får väl ändå ses som ett spikbud måste jag säga. På så fin form. Men motstånd saknas ju inte. Ni Aron Palema. Som andrahandlare nu. Ja, kanske. Den var ju sämre näst senast då. Gick bra till slut senast men satt jag alldeles för illa på det. Kommer få en dålig rygg. Jag kommer få rygg på bottnas kommandör och det är inte alls rätt. Kommer hamna en bit bak och jag sätter väl ändå ett litet frågetecken för formen. Det har varit lite sämre insatser på slutet. 8 Springover också betrodd. Var i 3 silverfinalen senast. Fick inte riktigt fritt då. Man hade inte så mycket att åka med heller. Vingelrisk från spår 8. En som däremot räknas tidigt är 7 Super Nice. Slog ett enklare gäng senast. Det här är en riktig topphäste. Klart gynnad av strykningen. Den är ganska kvick ut dessutom. Bra kapacitet här. Och man låter väldigt uppåt ifrån stallet. Så den ska med vid en gardering på Linus Boy. Definitivt. Om vi ska ha en skräll. Frågan är om det smäller här. 5 Valör kanske. Bör vi säga att det är en perfekt resa senast. Det var ganska säkert. Bra statistik med kusken. Blir riktigt giftig med rätt resa. Typ tredje ytter och vrida på i början på upploppet. Något sånt. 10 Västerbo exakt. Verkar vara lite på gång igen. Positiv näst senast. Gick fantastiskt bra efter galopp senast. Och knappt slagen på linjen. Man ska förstås inte övervärdera de här prestationerna. När hästen lägger en galopp och sen går i kapp. Men det är så riktigt bra ut. Med rätt lopp så kan den vara väldigt långt framme. Och till och med vinna. Det ena scenariot, det andra scenariot är att den här upphämtningen var för jobbig. Och att det blir en rekyl på istället och att hästen är precis urkass. Men till 7,5 kanske blir 8%. Kan det vara värt en chansning ändå. Någon mer? Tveksamt. Jag gillar 4 Mountain Cleaver, men det var ju bra i Stor-SM då. Nej, Stor-EM menar jag. Men det var ett tag sedan. Jag har inte riktigt fått till efter det. Gick ett skapligt lopp senast. Örjan upp nu. Det är väl ett litet plus i alla fall. Kanske. Någonstans där, men 6 Linus Boy, motiverad favorit. Jag tycker det kan vara ett spikförslag faktiskt. Den måste vinna precis när som helst.
Så, och gillar man mina tankar, då kan man ringa mig på andelskungen.se. Ha det bra, så hörs vi igen inför nästa avsnitt.